I boxnummer 1 hittar vi Crimdon Fidy. I boxnummer 2 hittar vi Lentira. I boxnummer 3 med det vita täcket hittar vi Angostura. I box 4 med grisa, ägare Mikael. I box 5 hittar vi ytterligare en hemmahund. In cocktail chest. I box nummer 6 hittar vi ytterligare en Pokémon. Det är två gör jagas av en begegelpapp ytterspår. Ser ut som det kommer stå mellan en begegelpapp och en fyra. Vi får se.